korna. Alright. Så jag efter för en tur. Ja, årsens första dag. 2023. 2022. Det var ett år som var helt särskilt för mig. Det var det året jag fick stafest ADHD. Det är nog onkel att det kom så långt och jag vet inte vi. Jag har skilt av för mig själv. Det är en av mina maten att vara på att det är snacken ägg och det är inte halta näka för mig själv. Och det är näka som jag känner ADHD är jag som hon. Gott ser jag mer. Det är att det är så vi känner alla samlotøyene eller det går så dirty mer än det gör nu kanske. Nej, halt mot. Jag kan inte men det går ju rönja få likes. Då. Det är vi får likes och ros. Det är något som är känt med. Och ADHD är ju mer så just att det att jag har alla tunna skulle haft det att dopamin som det säger är det som manglar går så. Det är också även i Highland som manglar. Här och fuck vi ADHD. Ofta halta lite om sig själva och eller går så göra. Men det är inte uppfärande, jag ringsinnalla på ymska mat där. Tunglint, anker och enchest. Det har vi som är sparta för enchest, det har vi inte haft. Men jag har varit strångt fleiri för. Länge att jag var sjukare och strångt. Och det har gjort så till att det kommer till att höra i auto. Nå, nu måste jag try. Ja, allt det är Rusuti. Så det är det äter jag slid upp göra versen. Då snackar vi Ellen Henriksen om det. Jag var Rusuti. Det är har ringt vi kunna vara fri. Och det har vi. Och så ska vi ha det här ros i alla tøyene. Och det alla man nu att bruka till och fylla gott. Så att ja, och som botten i Ladonko plejer säga och det kom till. Det var morgonen att jag kom till. Jag huxade om att det skulle färra upp på hægsta fjall i Amerika. Aconcagua. Och ja, världslunch så har jag meldt mig till det. Och tar jag finner på såret. Och jag filmar mig själv och så huxar jag kvar vi har brukat det till och skilla gott. Hellre än att slå mig i Hetta vet du. Eller annars slå mig i Hetta så jag ju så här Rusuti eller en chock och kan aldrig vara fri och kvar vi bara sitta hemma. Men det blir mest till. Det får inte det fri och får inte bara bli hemma. Så att för jag brukar till och skilla gott. Så har vi tycker outgör om och ästen i samråd vi ADHDfelagið att för att samla pengar in till felagið och jag någon ser tojena där teker att Fyririekinganar till túrin. Det teker ett år samma. Här som jag ska och så är det börjar det ganga och heja någon och kava och inte bara kava men det säljer det är uthållande som ska till. Jag kunna ganga kanske. Jag vet inte om vi är samt över men nu vi bidrar för jag kommer på ett fjall. Det har vi förhandsliga sagt att det hægsta fjall i Amerika, Aconcagua, det är hansens hægsta spasertur. Men det här ska man inte ta fel. Här är ilt. Innehåll i ilten är 40% av det som det är nere vid sjöarmalan här. Så det är riktigt anta. Och det är nästan kallt, alltså det ska vara helt kallt. Så att här ska man ha uthållande och vara nästan 4 dagar på kultan. Och det är det som är färdigt att göra i ett år. Och det första det är det. Men i nästa månad då flyger vi till Afrika. Här ska en annan huvudspacertur. Det är färdig uppå Kilimanjaro som är hægsta fjall i Afrika. Det var en spännande tur. Men till allt det där så krävs det pengar. Och det är tjejligt att börja
vi har bytt om pengar. Det är inte så håligt, men det ska till. För jag kunde göra så här, göra så upptökna. Jag har ju till äraverskattlander som jag har haft. Har vi finns ju stål och så har ju alltid en rikko. Ensamadler. Det är att alltså jag har som inte att hålla och har vi en rymliga tält och ska ha utkört kostar pengar. Det ska så allt betalas åren pengarna för till ADHDfelagið, men det är inte att samla tar pengarna hvis näkar vill betala. Här man något ekas, det kan vara bäja lätt utköra. Som till dem så har vi brukat den här goar tält och att klippa, goar lattar tält och att klippa tillfärd. Hon ska henne ska kunna ha vimmar i sektion här. Och det krävs det just annat. Jag har testat sova på sånt här. Det har gjort det för några. Då är vi kan säga nu här fann ni det är vi nollstig. Här är det allt i världen för kallt och här som är färdig här är det kanske minus 20 så tema så här var nutjan döran saurnan och allt det. Men det är så som bara som är kan få avslotter och annat. Så det är just inte vara så förfärligt då. Själv jag visste onkel som vill stola vid saurnan så är det ju först. Annars så kan man nästan stola via jag tror att dama och dela YouTube-rasen att det är mera deiling man får och mera uppmärksam en sån ras fär, mera färron ut. Och ADHDfelagið har gjort mer på några måter. Jag har begynnt till självhjälparbete för män. Det var en helt särskild upplevelse. Spännande upplevelse. Och höra hur är det här då. Det gav mer något helt särskilt inled och vad är det för näka. Och det var inte män akkurat som var lyckas med. Slett inte helt då. Så det är väl inte briktigt det är vi ADHD och så är det stan motståndaren som är från som man får imsa stan från här folk säger att ADHD det är inte ja. Det är bara något som man kan funnit på att jag kanske är och ikor eller salarsjukor eller det vet inte vad det är folk också men det var bara det att det ska inte vara så gåor att det också att det är isen självårdtag. Och inte visste bättre. Och tog jag alltid det var sån tydning att få kunna folk om vad det är där näka. Så det är inte så att det som har varit tropult. Nu har vi inte haft det så förfärligt tropult. Alla tojerna. Jag har haft det fantastiskt liv. Men det har varit som troplägar och visst ju folk vill vara och visa troplägarna så är det säkert att så kan man bara spela nek och i hälsoversionen och man kan spela nek vad lojing för människor. Jag inte för äldre som har böten vi ADHD och men jag har alltid tänkt att jag kan lägga ett rätt. Det är att min stöva är inte det att jag bara har haft det ringt och att jag har inte och punstat alla samlat töjna. Överhuvud inte. Jag har haft ett fantastiskt och här har vi ett fantastiskt liv. Och det är alltid mer fortsätta vi och till åren så präster kommer med ihåg. Det var ta gick till, la vi gick till var det kom på matte. Ta fortalte han om syndafall. Så det var börja helt från början undervisningen. För grund i alla verka. Och han säger till att åren syndafallet då var allt så det gott. Allt var gott. Det var inte synd, det var inte nej, inte svångt, inte pojna, inte näka. Inte ADHD. Men efter syndafallet så var det helt inte bara ringt. Han säger åren syndafallet var allt så gott och att han syndafallet det var näka gott och näka ringt. Liv är givet oss som en gåva, liv ska levas. Man ska inte fälla fått och sätta sig på ett rävläggan och hålla till att ta över allt gott. Ta vi lite gröven eller ta vi kommer lämmas så är frier. Liv är här och liv är nu. Alltså det är en idé. Låt mig säga att det är en januar. Han är färdig. Och det är en i morgon han är en gata. Så vi vet inte om han kommer och vi vet inte hur han kommer. Men det är en idé. Det är en idé.
Han här. Han är en gåva. Och han ska täcka som en gåva och livas och vara tacksam för. Gott nyttår. Ja. Det är förbi pent. Men kötten är så där. Mamma ska se några grejer i. Så, vi ska gå och filma mig själva. Men ända måta. När jag stannar här som inte är känt som är. Men nästan här åker vimmer. Så vi ska inte mitt ut. Ska inte med ner och kötten eller vatten. Man ska ganga.